övertala mig att allt var bra, att han i naturen behövde vara för att bli friskare och komma vidare i sin sorg för varje dag. Ville inte belasta honom med mitt, så inget jag sa. Han visste att det dåligt var, men inte alla ord som sades. Han hos min andra goa vän var, som jag trodde var lycklig och glad. Jag började bli avgiftad och klar, hade vilat i veckor varje dag. Till slut fick jag respons av goa och kunde hans nyckel få låna och ta. De förstod aldrig hur pass allvarligt detta var för mig. Och stå ut med detta så länge, ända från november. Det gjorde mig avstängd, känslokall. Det krossade mig totalt. Att bara stå och ta en massa skit som inte stämmer och inte argumentera emot, för det hjälper inte någonting. Han krossade mig och hörde inte något jag sa.